Så, varmt välkommen till den här yogaklassen. Vi kommer att börja med en djupavspänning. En guidad djupavspänning. Som många av er vet så har vi haft lite problem med ljudet de senaste två yogaklasserna då vi har sänt med trådlösa hörlurar som verkar ha slutat synka med datorn efter en stund. Därför så pratar jag just nu i de här med sladd. Jag får vara lite kreativ här när yogan börjar. De trådlösa ligger på laddning så kanske att jag använder dem och så hoppas vi att de fungerar. Men annars så kommer jag använda de här och prata i och sen kommer jag och göra övningen så att ni kan se utan att jag pratar. Så att jag kommer att prata varje gång som vi byter övning. Ja, du kommer att förstå. Så att det ska fungera så att det blir bra ljud för dig. För det är ju jätteviktigt för oss att du får ett bra ljud till dina yogaklasser. Vi kommer också att fixa en mikrofon som inte går på Bluetooth utan som går via sladd så att vi alltid kommer att ha bra ljud. Men vi har alltså inte ordnat med den än, men den kommer. Så det var bara lite praktiskt här innan yogaklassen. Så att du vet att vi gör vårt bästa för att ljudet ska bli så bra som möjligt. Så än en gång varmt välkommen hit. Jag kan säga att jag saknar er alla. Det känns tomt här på yogakloster. Men det är jättefint att kunna förmedla ut yogan den digitala vägen. På det sättet kan du ju även nå de som inte kan komma hit utan som bor längre bort. Så att det finns ju fördelar och nackdelar. Men här på yogakloster så har jag tänt lite ljus, ja, delvis det som vi ser i bakgrunden där, men även lite vid kaminen och jag har tänt en liten rökelse. Så att du får fantisera om att det doftar mjukt och gott och det är lite ljus som brinner här i bakgrunden. Men där du är så lägg dig gärna ner på madrassen om du inte redan har gjort det. Vi börjar alltså med en djupavspänning innan vi fortsätter in i själva yogapasset. Så, där du ligger, känn att du har gjort det bekvämt för dig. Kanske har du en filt omkring dig så att du håller värmen. Kanske har du en kudde under huvudet, en kudde under knäna. Hur du än vill ligga så känn att det känns bekvämt för dig. Låt dina händer, dina armar vila längs med kroppens sidor. Låt handflatorna vara vända uppåt. Ögonen är mjukt stängda. Känn andetaget som rör sig inuti dig. Behöver inte förändra eller justera andetaget just nu, utan bara känna andetaget. Låta det röra sig naturligt. Ibland blir andetaget lite längre och lite djupare. Ibland mer ytligt och litet. Det är som att du följer andetaget.
Känn kontakten mellan kroppen och madrassen. Kontakt ytan emellan kroppen och madrassen. Inte kroppen, inte madrassen, utan ytan däremellan. Känn kontakten mellan dina läppar. Kanske är det ett mellanrum, kanske är läpparna mer mot varandra. Oavsett så känn ytan mellan läpparna. Kontakten mellan dina ögonlock. Det övre och nedre ögonlocket på båda ögonen som rör vid varandra. Kontakten mellan ögonlocken. Och så känn tyngden av kroppen ner mot madrassen. Hur madrassen får ta emot kroppen. Hur du verkligen får landa. Nacken rätas ut. Axlarna får sjunka ner. Höfterna får vila. Ländryggen får vila. Skulderbladen får vila. Och så börjar du att ta lite djupare, lite långsammare andetag än det vardagliga andetaget. Om du vill så kan du lägga en hand på magen, en hand på bröstkorgen. För att också fysiskt känna andetaget. Idag fick jag höra att genom att man håller handen både på magen och bröstkorgen så väcker vi, stimulerar kanske man ska säga, vi stimulerar den parasympatiska delen av nervsystemet. Den delen av nervsystemet som tar hand om att dra i bromsen, vila. Så att det handlar inte bara om att känna andetaget med handen utan också beröringen som väcker en del utav dig som är viktig för återhämtning. Och så tar du lite djupare, lite långsammare andetag. Luften kommer in genom näsan, går ner i dina lungor. Magen höjs, bröstkorgen höjs. Du känner hur lungorna expanderar åt alla håll vid inandningen. Och så låter du utandningen komma naturligt, långsamt. Luften strömmar ut genom näsborrarna. Bröstkorgen sänks. Magen sänks. Tills det är helt tomt. Inandningen får komma naturligt. Utandningen får komma naturligt. En symbios utav att ta emot och ge. Ta emot och ge.
tar emot våran livskraft, prana, luften. Och vi ger tillbaks. Tar emot och ger tillbaks. Långsamt och djupt. Ibland kanske det känns lite stelt i bröstkorgen i början när vi börjar expandera andetaget. Kanske känns lite stelt i bröstryggen. Behöver inte pressa allt vad du kan, utan känns det stelt så stanna där det liksom tar emot och så låter du det vara så. Kanske vill spänningen släppa efter en stund och då kan du andas in lite till. Eller så blir det inte så, utan att just idag så finns det en gräns för din kapacitet i andningen. Det är helt okej. Pressa inte, forcera inte. Utan låt det vara en mjuk, skön inandning, även om den är lite större, djupare och långsammare än den vanliga in- och utandningen. Mjuka käkar. Känner du också få mjukna runt dina ögon. Axlarna är avspända. Så släpp taget om andetaget. Låt det bara vara. Låt det bli naturligt. Flöda som du vill. Och så bara vara. Bara vara med det som är. Det kanske är ljud omkring dig. Låt dem också, låt det bara få vara där. Behöver inte koncentrera dig eller fokusera för att ljuden kommer ändå till dig väldigt lätt, så låt dem bara vara där. Känn kroppen. Känn huden. Kanske sticker någonstans. Killa lite. Känn huden på fingrarna.
på handryggarna. I ansiktet. Huden på låren. På vaderna. Upplev hela kroppen. Känn kroppen inifrån kroppen. Andetaget som rör sig. Ljuden omkring dig, oavsett om de är stora eller små ljuden. Huden. Kontakten med underlaget, kroppens tyngd. Och så tar vi några stora, djupa andetag. Fyll lungorna igen på luft. Töm lungorna på luft. Gör det en gång till. Och igen. Och så börja röra dina fingrar och dina tår. Låt rörelsen komma ut i handleder, ut i fotleder. Cirkulera handlederna och fotlederna åt båda hållen. Vicka lite på huvudet från sida till sida. Och så sträck upp armarna ovanför huvudet. Sträck ut. Förläng. Grimasera, andas. Ja, och så dra dina knän emot dig. Håll händerna runt knäna. Och vagga från sida till sida några gånger. Och så är du välkommen upp i sittande. Och vi ska göra några sköna yogaövningar tillsammans. Och jag kommer att få använda mig utav den här mikrofonen för att vi vill verkligen säkra att det blir bra ljud. Men den räcker inte till yogamadrassen. Så att det jag kommer att göra det är att jag säger den övningen vi ska göra. Du kan komma in i den medan jag berättar. Sen kommer jag att lägga från mig den här mikrofonen. Och så kommer jag visa och så gör vi yogaövningen tillsammans en stund. Så går jag tillbaks till
hörlurarna och så fortsätter vi så. Så att det blir bra ljud för dig. Så att det första vi ska göra, det är att komma upp på alla fyra. Händerna lite bredare än axelbredd. Knäna ungefär i höftbredd. Och så ska vi börja röra ryggen fritt i cirklar, svanka kuta, låta nacken vara med. Bara liksom väcka ryggen, sträcka ut där det behövs. Höfterna får vara med i rörelsen. Oj, nu lät det lite. Höfterna får vara med i rörelsen. Så att, ja. Gör så visar jag också. Och så kan du stanna upp i rörelsen. Försök att behålla ögonen slutna och bara lyssna till instruktionerna. Vi tar ett djupt andetag in. Vi andas ut. Så sätter du dig ner på dina hälar. Så att rumpan sjunker ner mot hälarna. Det kan vara skönt att lägga en kudde mellan rumpan och hälarna. Armarna placerar du framför dig eller längs med sidorna och då har du handflatorna uppåt. Vi vilar en stund i barnets position. Och vi tar ett djupt andetag in. Andas ut.
Andas in en gång till. Andas ut. Och så sätter du dina händer i golvet i höjd med öronen och trycker ifrån med händerna när du tar dig upp i sittande. Och nu ska vi ta vårt högra ben framför oss samtidigt som vi sträcker ut det vänstra benet bakom oss. Och överkroppen kan du antingen lägga ner mot madrassen eller låta underarmarna vila på madrassen så att du inte kommer så långt ner med överkroppen, eller hålla händerna i madrassen så att överkroppen är mer upprätt. Jag ska visa alla tre positioner. Och så bara vilar du där en stund. Och vi tar ett djupt andetag in. Andas ut. Kom upp på alla fyra igen. Och rör mjukt på ryggen. Åt olika håll. Sträck ut, rulla runt. Låt nacken, axlarna och höfterna vara med i rörelsen. Och stanna upp och bara vicka. Vicka mjukt på höften från sida till sida. Och så ska vi göra samma övning fast med andra benet. Så du lägger vänster ben framför dig, sträcker ut det högra. Du håller antingen händerna i golvet, underarmarna i golvet. Eller lägger överkroppen ner mot madrassen.
Det är viktigt att du inte kör över dig själv i den här övningen. Det behöver absolut inte vara någon stark stretch. Om du har någon stor kudde eller någonting att vila emot, så ha gärna det under dig. Jag visar övningarna nu utan bolster, för att alla kanske inte har det hemma, men om du har ett bolster eller stor kudde så kan du använda den och luta dig emot, så att du inte kommer så djupt i övningen. Och andetaget, låt det vandra fritt. Släpp taget om tankarna. Är det mycket tankar, så låt det vara där. Bara liksom vila i det. Efter en stund så kommer det att släppa, och kännas att det finns mer utrymme, en mer vilsam känsla i kroppen. Så låt det komma naturligt. Så. Bara andas mjukt. Jag visar övningen med andra benet. Och vi tar ett djupt andetag in. Vi andas ut. Stöttar ifrån med händerna om du har kommit ner med överkroppen mot golvet. Och så kommer du mjukt in i alla fyra. På alla fyra. Börja röra höften lite. Kanske ryggen. Känn in kroppen vad du vill. Kanske är det bara höften som vill röra sig lite från sida till sida. Eller kanske någon axel, eller vad det kan vara. Det är viktigt att vi lär oss att lyssna på våra kroppar, som ger oss så många fina och kloka signaler hela tiden om vad vi behöver. Ja, du kan komma stilla. Vi tar ett djupt andetag in. Vi andas ut. En gång till, andas in. Ja, vi andas ut. Och så ska du få sätta dig. Du kan sätta dig på, om du har en kudde, eller du kan ha en filt också som är vikt, så att du sitter på en liten upphöjning. Benen drar du isär åt sidorna, inte hela vägen i ytterläge, men kanske 80%. Så att det är brett isär mellan benen, men inte ytterläge. Så kan du lägga dina händer på dina lår och bara mjukt röra på benen lite grann, så att du signalerar till benen att de får slappna av.
De behöver inte vara spända. Fötterna behöver inte vara flexade. Jag kommer alldeles strax visa den här övningen, men jag ska försöka instruera den så att du kan göra den med dina slutna ögon, med din kropp. Sätt händerna på varsin sida om det vänstra benet. Sträck upp över kroppen lite. Känner du förlänger i din rygg? Och kanske känner du att du vill stanna där och bara vara i den positionen. Eller så vill du böja armarna lite grann och komma en bit ner mot benet. Men låt inte den här övningen bli en stark stretch, utan benen ska vara avspända. Du liksom mer lutar dig emot den sidan utan att komma jättedjupt ner. Och så sitter du där, andas och vilar i positionen.
Och så ta ett djupt andetag in. Andas ut. Och räta mjukt upp över kroppen. Hela vägen upp rakt. Bara sitt med bröstkorgen vänd framåt. Sätt dina händer lite lätt bakom dig. Och sträck upp bröstkorgen lite lätt bak med huvudet. Andas ut och tillbaks. Andas in, sträck upp. Andas ut, tillbaks. En gång till. Andas in, sträck upp. Andas ut, tillbaks. Så vrider du kroppen åt höger, sätter händerna på varsin sida om det högra benet. Låt höger ben vara avspänt. Och känn att du förlänger i ryggraden. Hakan dras in lite lätt. Och så kanske du vill sitta kvar i den här positionen eller böja armbågarna lite lätt för att komma en aning längre ner. Sen bara vilar du i positionen. Andetaget får röra sig fritt. Du behöver inte skapa någon relation till tankarna. Och skulle det bli så emellanåt så bara gå tillbaks till upplevelsen utav kroppen. I positionen. Andas. Vila. Och vi tar ett djupt andetag in. Andas ut. Räta mjukt upp över kroppen. Sätter händerna
bakom kroppen som stöd i golvet. Andas in, lyfter upp bröstkorgen mjukt mot taket, huvudet lätt bakåt. Andas ut, tillbaks. Andas in, lyft upp mjukt. Andas ut, tillbaks. En gång till. Andas in och lyft upp. Andas ut. Och fortfarande med mjuka, avspända ben utåt sidorna, så sätter du dina händer antingen vid sidorna av kroppen, alltså vid sidorna om höften, eller om det känns som att kroppen hellre lutar bakåt än framåt, alltså att bäckenet kanske är lite bakåtroterat och inte så framåtroterat, då kan du hålla händerna lite bakom dig istället för att liksom stötta kroppen. Men du kan också sätta händerna mellan dina ben. Så att välj mellan de tre positionerna. Antingen händerna bakom dig, om det känns som att kroppen mer tippar bakåt. Vid sidorna, så att det inte blir någon lutning åt något håll. Eller att du sätter händerna mellan dina ben. Mjukna lite i armbågarna och tippa lätt framåt. Känn att det inte blir någon stark stretch. Det ska vara skönt och avspänt. Det ska finnas utrymme för att kroppen ska få en skön release, en avslappning. Och bara vila i den positionen.
tar ett djupt andetag in. Och vi andas ut. Och så räta mjukt upp över kroppen. Och så tar du ett ben i taget och för ihop benen framför dig. Långsam rörelse, ett ben i taget. Och så kan du sätta händerna bakom dig igen, luta dig mot händerna, andas in, lyft upp bröstkorgen, andas ut tillbaks. Andas in, lyft upp. Ut tillbaks. En gång till, andas in, lyft upp. Andas ut tillbaks. Och så tar jag och sätt dig bekvämt så du kan sitta på en filt eller en kudde. Lägg händerna på dina knän. Dra nacken mjukt, rakt. Genom att toppen av bakhuvudet strävar upp mot taket. Vi andas in. Vi andas ut. Och så ska vi göra nackrullningar. Så dra ner hakan mjukt mot bröstkorgen. Och så för du hakan mjukt upp över vänster axel. Upp i en långsam, mjuk, skön båge mot taket. Ner över höger axel. Ner över bröstkorgen igen. Långsam, inkännande rörelse. Får inte göra ont. Om det gör ont, gör en mindre rörelse. Eller bara låt huvudet gå från sida till sida istället. Då kan du andas in när du går till vänster, andas ut till höger. Gör du cirkeln så kan du andas in när du lyfter hakan. Andas ut när hakan kommer ner mot bröstkorgen igen. Och nästa gång som hakan kommer ner över bröstkorgen så stannar du kvar där. Och sen gör du rörelsen åt andra hållet. Lika mjukt, lika inkännande. Gör du alternativrörelsen att du vrider huvudet från sida till sida så bara fortsätter du med den. Och gäspa gärna, gapa gärna om munnen vill det, passa på att släpp på spänningar, eventuella spänningar i käkarna. Mjuk rörelse. Andningen får vara med.
Och nästa gång som hakan kommer ner över bröstkorgen så drar nacken djupt. Andas in. Bara sitt en liten stund i stillhet med ögonen slutna. Känn kroppen. Känslan i nacken efter att ha rört den mjukt och fått lite mer cirkulation i området. Andetaget som rör sig inuti dig. Och så andas in. Andas ut. Börja rulla axlarna bakåt. Mjuka, stora rörelser. Andas in när du lyfter, andas ut när du sänker ner. Uppåt, bakåt, neråt, framåt. Fortsätt så. Och så lyft upp axlarna mot öronen. Andas in och håll andetaget. Håll axlarna upp. Andas ut, sänk ner. Bara sitt en stund. Känn in axlarna, nacken, bröstryggen och bröstkorgen. Vi andas in. Vi andas ut. Vi ska alldeles strax vila på rygg. Vi ska göra någon eller några övningar till. Och om du har den ena foten framför den andra så kan du bara skifta fötterna så att vi balanserar de båda sidorna i kroppen. Nu sitter vi med den ena foten framför hela tiden så blir det lite skevt i höften.
Sätt händerna vid sidan med fingertopparna i golvet. Andas in och lyft den ena armen ovanför huvudet och sträck ut sidan, andas ut. Tillbaks, andas in, andas ut. Sträck. Och fortsätt så. Och så nästa gång handen kommer ner, så låt händerna vara kvar där nere. Andas in. Andas ut. Och rulla axlarna ner ett varv bakåt. Så ska du få ta din tumme och sätta den precis under din stortå på den här dynan som är precis under stortån. Där, massera den dynan. Och du kan blunda och massera. Och så masserar du precis under dynan. De här olika punkterna, vi ska massera några till. De både påverkar sköldkörteln, hjärtat och magen. Det är väldigt bra masseringspunkter så här efter en dag. Vi låter kroppen stressa ner genom de här stimulerande de här punkterna. Och så fortsätt massera på sidan fast är ändå på fotsulan. Nu ska jag visa fot. Så här. Massera liksom hela vägen. Under en punkt du precis masserade. Och liksom en sträcka där. Andas. Och så masserar du mitt av fotsulan och då kan du trycka med båda tummarna mot mitten. Trycka och massera. Ibland är det skönt att använda en knoge och massera. Du kan blunda under tiden, andas. Och så stanna upp och bara stryk med båda händerna på foten. På både ovansidan och på fotsulan. Och sen så tar du andra foten. Börja massera då under stortån. Den dynan som är under stortån. Massera där. Andas, blunda. Massera.
Och så masserar du under dynan. Trycker, masserar. Och så masserar du längs med. Inte riktigt på utsidan utav foten. Men längs med från den här punkten du nyss masserade och ner mot hälen. Och så mitten av fotsulan. Ta hjälp av en knoge om du vill. Massera liksom en punkt som du tycker är mitt i, ungefär. Och så stanna upp, andas in. Andas ut, stryk med händerna på foten, både på undersidan och översidan. Så. Nu är det dags för en lite längre vila på rygg. Så gör det bekvämt för dig. Ta en filt omkring dig. Kanske en kudde under huvudet. Och behöver du en kudde under knäna så tar du det. Det kan vara skönt om man är lite stel i ryggen, i ländryggen eller ja, bara ändå. Kan vara skönt att ha det. Ibland känns det som man nästan kan slappna av lite bättre när benen ligger så, eller lite olika. Kanske vill du ha någonting ovanpå ögonen. Om man har en sån här ögonkudde så är ju det jätteskönt att lägga på ögonen. Armarna längs med sidorna, handflatorna vända upp. Upplev hur dina fotsulor blir varma. Och hur hela fötterna och alla tårna fylls av värme. Hur värmen går upp till dina anklar. Vidare upp i vader och underben. Hur värmen kommer in i dina knän, i dina knäveck. Och så låter du värmen cirkulera en liten stund i dina knän. Och så känner du att värmen får strömma vidare upp i dina lår. Både baksidan av låren, framsidan, insidan och utsidan och mitten av låren fylls av värme. Och värmen kommer in i dina höfter. Cirkulerar i höfterna. In i djupet av höfterna och ut i ytterkanten. In i djupet. Där allra längst in. Och så känner du hur underlivet blir varmt och slappnar av. Hur skinkorna blir varma och slappnar av.
Hur din mage fylls av värme. Och hur värmen går upp till din bröstkorg. Hur armhålorna blir varma, sidorna och kroppen. Svanskotan blir varm. Och värmen sprider sig mjukt upp längs din ryggrad. Upp till ländryggen. Vidare upp till skulderbladen. Hela bröstryggen. Och hela vägen upp till dina axlar. Du kan liksom känna hur det är som hur dina axlar liksom blir masserade utav varma, trygga, mjuka händer. Hur de här spänningarna liksom får släppa taget. Hur tummarna på de här händerna bara hittar de där precis de där ställena som du vill ha. Bli lite extra masserad på, lite tryckt på. Hur axlarna liksom får slappna av. Och sen hur värmen rinner ner genom dina armar, ut i alla dina fingrar. Och din hals blir varm. Och din nacke blir varm. Bakhuvudet blir varmt och din hjässa fylls av värme. Känn hur värmen rinner ner över din panna, över dina stilla slutna ögonlock, ner över kinderna, ner över näsan och ner över läpparna. Som blir varma och mjuka och särar lite på sig. Och hela du är varm och mjuk. Och du vilar tryggt inuti dig själv.
Är det dags att börja komma tillbaka? Ta ett djupt andetag in. Rör på fingrar och på tår. Cirkulera med dina handleder och dina fotleder åt båda hållen. Samtidigt som du också mjukt vickar på huvudet från sida till sida. Och så sträcker du armarna ovanför huvudet. Sträcker ut, passa på att gribbachera. Gäspa. Oh, sträck ut. Dra dina knän emot dig. Håll händerna runt dina knän. Vagga mjukt från sida till sida. Och så är du välkommen att komma upp i sittande och sätt dig bekvämt för en stunds meditation innan vi avslutar. Ha gärna en filt om axlarna så att du håller ryggraden och axlarna varma när vi mediterar. Och känna att du sitter stabilt. Oavsett om du sitter på en stol eller på golvet. Sitter du på en stol så har båda fotsulorna i golvet. Ryggen en bit från ryggstödet så att ryggen får hålla upp sig själv. Och att det inte är ryggstödet som håller upp ryggen. Om du inte måste, då sitter du självklart och lutar dig mot ryggstödet. Sitter du på golvet, ha en kudde under rumpan som hjälper bäckenet och höften och ryggen. Och så dra in hakan lite lätt så att toppen av bakhuvudet strävar upp mot taket. Mjuka, slutna ögon. Andetaget som rör sig inuti dig. Du känner andetagets beröring inifrån. Du är medveten om luften som kommer genom dina näsborrar och går hela vägen ner i lungorna. Hur luften kommer hela vägen. Nerifrån lungorna, genom luftvägarna och ut genom näsborrarna. Följ andetaget hela vägen ner i lungorna och hela vägen från lungorna och ut. Var med i varje liten millimeter av inandningen. Och varje liten millimeter av utandning. Känn luften hela vägen.
Och så bara släpp taget om andetaget. Låt det få vara som det är. Få röra sig fritt. Känn hur din uppmärksamhet vidgas. Den vidgas liksom både utåt i rummet. Blir större. Men den vidgas också inåt i dig. En upplevelse utav att allt är med. Både det som är inuti och det som är utanför. Du sitter med det som är och tillåter det att vara precis som det är. Behöver inte förändra någonting. Behöver inte rätta till, justera någonting. Bara sitter. Andetaget som berör kroppen. Ljuden omkring. Kroppens stabilitet ner. Energiriktningen uppåt. Inte förändra någonting. Bara vara i det som är. Och så tar vi ett djupt andetag in. Vi andas ut. En gång till, andas in. Och ut. Sätt händerna mot varandra. Tryck tummarna in mot bröstbenet. Känn kontakten mellan handflatorna. Känn kontakten mellan tummarna och ditt hjärtcenter. Vi andas in. Vi andas ut. Namaste.